Jag jobbar ju mycket med att blanda torra och våta tekniker. Det här är ju en torrpenselteknik när man lägger på färg med traser. Då blir det liksom så här. Man kan rulla dem och man kan skvätta. Jag ska visa på ett rent papper. Då ska jag ta ett hårt limmat den här gången. Så då tar vi ett ars. Ars är ju ett mer måleriskt papper, inte så grafiskt. Så det är inte säkert att jag får lika pregnanta teckningar på den här. Men... Och sen tillsätter jag väta. Kanske i form av vatten. Eller i form av annan färg. Man kan göra så här. Så kan man fundera på, vad kan man göra av det här då? Det ser jag redan nu, här blir ju gula blommor. De står i en vas här nere. Och förtydliga vasen. Så när jag torkar upp så rullar jag alltid. Ni ser att det går ganska snabbt, så här snabbt går det ju liksom inte på riktigt. Då funderar jag kanske lite mer innan jag ger mig hän. Och kanske lite mer komplexa motiv. Nu vill jag visa något som är hyfsat tydligt. Så att då får det bli så här. Men nu ska vi fortsätta med denna. Det här är en lite mer komplicerad bild. Och det är ju lite mer den typen av konstbilder som jag gör. De bygger ju mycket på att man i den här kaosen hittar man en ordning. Och hittar liksom föremål. Så man skapar ordning i kaos. Ska se om jag kan få lite mer ordning i kaos på den här. Det handlar ju mycket om det som vi inom färgläraren kallar för kvalitetskontrast, alltså kontrasten mellan rena klanger som den här röda och lite mer smutsiga toner. Om man jämför till exempel burnt sienna och en sån här lysande orange, så är det ju, bägge är ju orangea, men den ena är ju renare och den andra är lite mer smutsig. Men nu får jag ett spel mellan de här gula och röda, och då har jag en blå färg där och den tänkte jag faktiskt utnyttja där. Nu ska jag visa en annan teknik som är lite spännande, och det är att använda rena pigment. Det här är alltså pigment utan bindemedel. Det finns inga bindemedel alls i dem. Vilket gör att de är väldigt granulerande. De är grövre rivna än de som finns i tub eller kaka. Problemet med rena pigment, det är ju att de har ju inget bindemedel i sig, vilket gör att målar man för tjockt så kommer de att ramla av. Och för säkerhets skull, för att man inte ska vara med om något sånt, så brukar jag använda något som heter fenissafixativ. Nu går jag in och lägger en...
Nu måste det här torka, och eftersom jag vill ha de här granuleringseffekterna, att det kryper och sådär, då kan jag inte använda hårtork, för då torkar pigmenten upp för snabbt, så de hinner inte att lägga sig där jag vill ha dem. Sen kan jag hålla på väldigt länge väl med en sån här innan jag får de färgklangerna som jag vill ha.